Her kommer den. Ja, neste. Ok, vi har sagt at vi kommer 2-2. Med ansiktet hit. Du kommer for oss. Kom her, kom du. Jeg kommer ansiktet hit. Ja, kom her. Sånn. Og så fyller vi opp 2-2 på rekke. 2-2. Så kan jeg ta bollene her på siden. Og så tar vi en, så backer ni. Backer ni her. Ni står kvar. Så jeg får et litet hål mellan. Ok, så kommer vi fram 2-2 hela tiden sen. Se nu här. Nu kommer ni stå där. Ni ser bara på målet. Titta inte bak på mig. Jag kommer slänga en boll. Och sen gäller det att ni är först på den bollen. Och så ska jag göra mål. Okej? Okay? Den som inte är först på bollen ska försöka hindra den andra från att göra mål. Hindra? Vad är det? Ja, det är hindra. Precis. Precis. Känner ni? Ja, ni ska försöka komma först. Jag kastar bollen och så ska ni löpa och så ska ni försöka göra mål. Nu kör vi. Da. Kom igen. Ja, det är synd. Nästan tog. Kom igen. Det är synd.